Jag välkomna till Studio Älvsborg. Idag är dagen efter den härliga segern mot Östersund. Älvsborg vann med 3-1 och två av målen gjordes av dig, Viktor. Ja. Yeah. Gött. Ja, det var kul. Ja. Fördubbla målskörden i år, så det var kul. Mm. Hur upplevde du den här matchen? Det var en bra match tycker jag från vår sida. Vi började väldigt bra första 20 och fick bett i pressen och skapade flera bra målchanser. Sen så är de ett duktigt lag och när vi inte riktigt får bett i pressen så skapar de mycket på oss. Så det gällde att vara på sin vakt hela tiden. Och vi lyckades i alla fall göra 1-0 och sen så går vi ut och är lite passiva i andra och då direkt så straffade sig. Och de är 1-1, men så då får vi lite veckaklocka där och lyckas göra 2-3-1 och sen ser det mycket bättre ut tycker jag. Östersund är kända för att spela också en väldigt passningsorienterad fotboll och tycker om att ha mycket stort bollinnehav, ganska likt Elfsborg egentligen. Mm. Hur hade ni pratat om den här matchen på förhand? Vi var ju förberedda på hur det skulle se ut och det tyckte det såg ut exakt så som vi hade snackat om. Och, vi visste hur vi skulle göra, sen så var det svårt att och bita fast i pressen när det var så varmt och hålla det hela i 90 minuter. Och sen så kanske vi inte riktigt fick den längden i anfallen i vissa stunder av matchen som vi ville ha. Men allt som allt tyckte vi kom väl förberedda och gjorde det så som vi skulle. Vi hade ju en debutant, eller två debutanter faktiskt, i Älvsborg igår. Rasmus Rosenqvist startade matchen. Mm. Vad ger du han för betyg? Det var jättebra tycker jag. Det är alltid kul när det kommer in unga spelare som har gått igenom de yngre leden och kommer in och tar för sig, så det var jättekul. Snackar han någonting med er före matchen och sådär, eller liksom peppar ni honom eller hur? Ja, men det är klart när det kommer någon ny in så försöker man att peppa på och ge positiv feedback och hjälpa lite så här små tips och så, men jag tycker han klarar sig bra på egen hand. Sen en bit in i andra, vad var det, 50-60 minuter någonting av matchen, så bytte man och in kom istället då Issam som blev klar för Älvsborg förra veckan. Vad säger du om hans debut i Älvsborg då? Det var ju succé direkt. Man såg direkt att han kom in och tog för sig och visade sin fina teknik och spelförståelse. Så det kunde inte minst jag dra nytta av som han spelade fram i två gånger. Ja, han gjorde ju det. Ja, så det var kanon. Jag har följt en del i Värnamo också och så jag har sett hur bra han har varit framförallt i år här i Superettan. Så det var ingen större överraskning för mig. Nej. Har han tagit för sig på träningarna? Hur har det sett ut? Ja, det tycker jag. Han har inte varit med jättelänge. Det är några dagar. Ja, några träningar bara. Men på de träningarna tycker jag han har sett duktig ut. Så han kommer bli en tillgång. Ja, på vilket sätt blir han en tillgång för Älvsborg i det sättet vi spelar fotboll på? Nej, men jag tycker att han passar in bra i sättet att spela. Och det är inte så många som har kommit in här och leverera direkt. Det brukar ofta ta ett tag innan man kom in i det här Älvsborgsspelet. Men han tycker jag har anammat det direkt och tänker ganska likadant som vi andra. Så jag tror det kommer bli väldigt bra. En spännande spelare. Absolut. Absolut. Nu vänder ju Allsvenskan här då. Nu möter ni Östersund igen borta på lördag. Halva säsongen är kvar och vi är ju med rätt bra där uppe. Hur ser du på säsongen? Vi börjar ju... Alltså, jag tycker vi har spelat helt okej hela året. Men första omgången fick vi väldigt dålig utdelning poängmässigt. Så vi har fått jobba lite i uppförsbacke hela säsongen och jaga i kapp hela tiden. Men det har lossnat mer och mer och sätter de sista... Det var länge sedan vi förlorade nu i alla fall och vi har tagit mycket poäng på slutet. Så det ser ljusare och ljusare ut. Vi ligger väl inte riktigt där vi vill vara ännu, men det avståndet krymper hela tiden och vi hoppas kunna vara med och tävla om de topplaceringarna i slutet sen. Absolut. För din egen del då, Viktor, så spekuleras det mycket och vi är många som är nyfikna på om vi får behålla det eller inte. Ingenting är klart. Hur ser du själv på din framtid som fotbollsspelare? Som sagt, inget är klart och det är klart att någon gång så hade det varit kul att testa på någon utlandsklubb och testa på det. Men just nu är det Älvsborg som gäller. Och så länge inte det är något annat som kommer överens så kör jag på här. Och,
och försöka göra det så bra jag kan. Är det svårt att liksom hålla fokus när det spekuleras så här mycket kring det? Eller liksom du har ditt, du är här och nu, du svävar inte iväg så mycket, eller går du och drömmer och tänker? Och... Nej, verkligen inte. Man är så van som fotbollsspelare att det spekuleras, så man måste leva i nuet och ta det som är, annars så blir det pannkaka av alltihop. Så det, man får köra på och kriga på och göra så bra man kan.